Jag hoppas du duschat. Hur kunde du sjunka så här lågt? Vad har jag gjort så får du behandla mig på det här sättet? Är det för att jag har stöttat dig? Så jag har trott på dig och kämpat för dig. Va? Jag har slagits för vår kärlek. Är det det du straffar mig för? Du kan inte ens prata med mig. Berätta för mig vad i helvete det är jag har gjort! Vad är det du vill jag ska säga? Du har ju redan sagt allt. Att jag är en skit. En livslögnens svikare. Therese, vänta. Vänta.